kör du på 253. Frågan ska. Biscuit Radio Sick. Du hörs klart och tydligt. Du är med. Vi börjar med att skicka iväg våra harms mot ställningarna på Guam och slår ut så många sökradar vi kan. Sen försöker vi slå ut själva ställningarna och efter det får vi avgöra vad som händer. Tim. Du kan taxa till katapulten. Jag håller på och försöker fixa så att jag har all nödvändig info på hatten och att jag har automatiskt och allt det där. Okej. Okay. Roman lead, allt klart. Okänt resultat, sökradan i hamnen. Jag tror att den är skadad, men oklart om den är förstörd. Jag dyker in igen och ser om det kommer en signal från den eller inte. Det var lite saker i vägen, så roboten detonerade i förtid. Klart det då. Om du siktar in dig på flygfältet i mitten av ön så borde det finnas ett batteri där. Okej, gå mot flygfältet i mitten av samma ön. Skjutattacken till 180 här 10. Jag har fattat. Jag har två kontakter klockan 12. Oklart vad det är för någonting. Lucy Flight, jag ser två kontakter över Anderson. En av dem öppnar eld. Den andra facklar. Förmedlade jag den facklade. Jag fattar att jag går in för att se om jag kan understödja. Styr söderut. Kvittens svänga söderut. Jag tror jag har dem på kornet. Jag har virtuellt i alla fall. Han facklar. Han skjuter.
plan nu bara. Han skjuter rakan, han skjuter rakan. Fokstu. Flash, jag fick honom. Den drar jag. Det är jag som ligger bakom dig nu, så jag bryter av. Det är jag som ligger och taxar med dig så att du vet om det. Men han fortsätter flyga. Jag är rätt säker på att vi splashade honom, så oroa dig inte för honom och så vidare. Du ser honom linea upp för ett skott. Nej, men han fortsätter flyga, han flyger just nu. Jag är inte usvält. Säkert bak till. Jag har fattat, jag är inte ens säker på att det där var samma, men okej. Tjur och byter till bomber och gå in för tidigare avsett bombanfall. Roman 2 här, jag ser två stycken fiender som är på den södra delen av, eller den västra delen. Jag har fattat. Vet du vilken heading de är på väg? Försök få in Uzi flight mot dem. Heading 3-4-2-3-4-3, det kan inte bli samma tid. Nej, jag fattar. Jag går in för bombanfall, sen kollar jag upp det. Det är lite svårt att se på håll nu, ser jag bara. Altitude. Jag frågar Johan. Uzi 1-4, request bogey dope. Shooter pickle, bomber iväg. Uzi 1-4, Wizard 1-1, bra 257-413 at 1000 hot. God verkan i målet. Gött. Det finns en hamn med en liten vik med ungefär tre fartyg och en massa tält. Det borde finnas vara en jävla massa fientliga stridsvagnar som just nu är på väg in dit och gör kaos istället. Jag kommer att gå in dit med raketer och så du behöver egentligen bara titta efter min raketeld. Det verkar som att fartygarna är igång igen. Repetera biscuit. Det kändes som att SA3-an var igång och därför jag tyckte kan jag ska ställa för en annan där. Jag har fattat igen. Du ska landa sina barn. Okej, de är lite övat, tror jag just nu. Kia Flight, detta är Roman. Vi är på väg in för att hjälpa er med stridsvagnarna och går in med raketen. Roman på vägen. Okej, SA3-an i hamnen finns fortfarande kvar. Så att alla vet om att den kan bli nedskjuten och sånt, ja. Altitude.
Då är jag tillbaka på 235. Nej, 252. Det finns ett annat flyg här, men det kanske är en Harrier. Ja, det är jag. Jag var bakom honom. Det är gott. Jag fortsätter med raketanfall. Chucks. Copy. Wheel chocks are now in place. Roman 1 for the other car.